Härlig Champions League-kväll har vi fram och ser fram emot. En kanonmatch. Inzaghi mot Simone, vad säger som det är Inter mot Atletico Madrid. Inter, som jag kommer ihåg från gruppspelet, hade följt sjå med spanska Real Sociedad. Två kryssmatcher där faktiskt. Så att jag menar att det här är en match som kan passa Atletico Madrid väldigt bra. Simone är en klok och smart coach, får sitt lag att jobba stenhårt och vill ha med sig naturligtvis ett oavgjort resultat till hemmamötet. I den andra matchen PSV Dortmund. Jag minns att Dortmund vann en väldigt, väldigt tuff grupp där Newcastle, PSG och Milan spelade. Så att varna för Dortmund som också har en Champions League-erfarenhet som PSV saknar. Så att jag kan tänka mig när jag summerar de här två matcherna att det är kryss i första och att det är en Dortmund-seger i den andra. De kontrar in ett segermål i slutet. Det var mitt tips för denna Champions League-kväll. Ha en mysig kväll. Och det är två riktigt sköna fighter att titta på.